inte blir lite väl nära. Hej Joppe. Jugunders go wild, tillbaks i rutan. Igen. Åh nej. Marmaduke. Nej, det är filmat inte. Nej, filmat inte mig. Det är så jobbigt över mig hela tiden. Ska du säga? Ja, men jag... Så du filmar inte Nisse? Simon. Så sa Nisse, jag bara så här. Jag sa Simon. Är det så Simon tror du? Nej, jag sa Simon. Vi kan kolla. Vi kan kolla det sen. Hoppas han sa Nisse. Jag tror att han kommer retaliera på dig. Nej, men... Nisse, han är så jävla jobbig. Jag har aldrig fel. Så... Jag vill jobba fel. Filma inte... Nej, filma inte mig. Jag filma inte mig. Du vill slå med token sen också kanske. Har du med attack på det sen? Ja, 400. Ah, so many pluses. Yes. I summoned the cat. Oh my god, so good. Oh my god, so good. Therefore I lost. He got so many pluses that I can't handle. So good. I play 5. Fluffy tokens. Bad reputation. Vilken diss! Du har dåligt rykte, din jävel! Om att han är fuskare också. Bjart! Fan, det värsta som kan hända på vår, skoja inte. Och då sa jag att Roy satt lärde. Då måste du filma, men jag pratar, eller? Ja.